Då är det målet man Said Al-Nahal och Mats Dagerlind, och det är målsägande förhör med Said Al-Nahal. Ja, varsågod advokat Sölund. Tack så mycket. Ja, Said, jag tänker så här att du först kan berätta kort en bakgrund om dig. Vart du är född, utbildning och sen hur och när du kom till Sverige. Ja, hej. Jag heter Said Al-Nahal. Jag kommer från Syrien. Jag föddes i och växte upp i en mellanstor stad som heter Jabrud, som ni sett. Den ligger 80 kilometer norr om Damaskus, ganska nära den libanesiska gränsen. Jag läste journalistik på Damaskus universitet och arbetade som journalist fram till början av 2014. Då tvingades jag flytta till fristaden till Libanon. I Libanon arbetade jag också som journalist i ett år. Eller drygt ett år. Sedan åkte jag till Turkiet. I sommaren 2015 flyttade jag till Sverige genom landvägen genom Europa. Det var i sommaren. Vi bodde i ett av Migrationsverkets boende i Norrköping fram till slutet av 2016. När vi fick beslut från Migrationsverket fick vi flytta till Södermalm i Stockholm. Jag stannade i några månader tills mina barn fick platser i förskolor. Och i mitten av 2017 började jag lära mig svenska. Efter 9 månader nästan i mars 2017 började jag min praktik på Svenska Dagbladet som journalist. Efter 3 dagar var min första text på tidningens första sida. Den var en kronika som handlade om att samtidigt leva i 2 världar, fredens Sverige och krigets Syrien. Denna text skrev jag i den sjunde årsdagen av den syriska revolutionen. Det var 15 mars 2018. Ja, när min praktik tar slut mot svenskan beställde de flera frilansjobb från mig. Och efter sommaren då anställde de mig som vikarie i flera tillfällen. Fram till början av 2020. Då började jag arbeta på Dagens Nyheter. När det har blivit 5 år sedan den största flyktingvågen som hände 2015, alltså i 2020, skrev jag en kronika som handlade om min resa till Sverige och hur det har gått för oss i Sverige. Det var efter sommaren 2020. Och där berättade jag att bland annat att jag hade inte lämnat min hemstad om jag inte tvingades, och att det har gått för mig jättebra i Sverige, och då hade jag just fått svenska medborgarskapet och ett svenskt pass. Yes. Kan du berätta hur du fick reda på den här publiceringen som är föremål för bedömningen här idag, den som Samnytt publicerade? Ja, efter att min kronika om min resa till Sverige och hur det gått för mig i Sverige blev uppmärksammad av flera kollegor. Så jag har hört från en eller flera kollegor att jag har blivit typ attackerad av en svensk tidning på grund av min kronika. Så jag gick in i nätet och läste på deras sajt och på Twitter att det fanns många negativa kommentarer mot mig.
Och vad tänkte du själv när du läste det här som skrevs om dig? Ja, det. Hur tolkade du det här? Min text handlade om att om jag inte hade känt mig välkommen i Sverige så hade jag aldrig uppnått något. Det vill säga att jag 8-9 månader efter att jag hade börjat lära mig svenska började jag jobba i mitt yrke som journalist. Och nu efter 5 år att jag hade hamnat i Sverige fick medborgarskapet. Så om jag inte hade känt mig välkommen skulle jag aldrig uppnått något. Men denna publiceringen blev tvärtom, att jag blev attackerad eftersom jag är här. Mm. Så jag har mått jättedåligt sedan dess, särskilt i början när jag läste de många, många negativa kommentarer. Och det blev obehagligt faktiskt. Varje gång jag googlade på mitt namn så jag hittade att jag är misstänkt jihadist. Ja, även i verkligheten, jag bodde då i Årstafältet. Det var ett ganska det var ett de tillfälliga boenden för som tillhör Stockholm kommun. Och det var ett ganska öppet område, så jag var rädd att gå ut i flera månader. Tills jag valde att uppfrita hyreskontraktet och flytta till ett tryggare område för att inte nå snället. Ja, det är flera exempel man kan nämna. Varje gång jag håller nu att skriva en text känner jag mig lite stressad att hur de som läste Samnits text kommer att tolka denna text som jag skriver nu. Vad tycker de? Jag har skrivit om talibanerna nyligen. Hur kommer de att tolka det här som jag skrivit? Jag kritiserar islamister och samtidigt den andra sidan. Men så varje gång skriver jag tänker jag att det kommer att tolkas inte rätt helt enkelt. Ja, det, att sitta här och berätta, det är väldigt obehagligt. Att dessa uppgifter som jag ser här att kommer att finnas i en allmän handling som regimen i Syrien kan få tag i. Vem som helst i Sverige kan begära ut det som jag ser här. Så det är något som jag inte ville. Ja, varje gång googlar jag har skrivit en text till exempel om Asma al-Assad, en ganska lång text som blev uppmärksammad. Och en läsare, jag vet inte vem han är, men bara han kommenterade under texten att okej, Said Nahal är misstänkt jihadist. Samnits uttryck om mig. Så varje gång skriver jag något blev jag orolig att det finns någon som kommer att kommentera det här på negativt sätt och det påverkar mitt liv och mitt yrke. Jag bor nu i en lägenhet som jag hörde från en svensk vän i andra hand. Så hyreskontraktet tar slut snart. Så jag tänker mig att om jag går till någon av er och be dig att hyra ut mig din lägenhet och du känner inte igen mig och du googlade journalisten Said Nahal och du hittar på Google att okej, han är misstänkt jihadist. Kommer ni att hyra er lägenhet till en misstänkt jihadist? Problemet är att konsekvenserna kommer att påverka mig. Har inte bara påverkat mig, kommer att påverka mig för alltid. Och jag vill även fråga dig om det här med att du blev utpekad som misstänkt jihadist. Vad skulle du säga att det... Vad pekade ut dig som? Vad skulle du säga lägga i det här innebörden misstänkt jihadist? Jag läser svenska medier och jag hör på tv och radion och jag har diskussioner med människor. Diskussioner, ja. Nyligen i ett anslag i SVT var flera journalister som berättade om USA och terroristattackerna i USA. Och de pekade då att ordet terrorist motsvarar ordet jihadist. Primecrime.se. Jag känner att jag bubikade som terrorist helt enkelt. Mm.
Och han sa det just nu att de jihadisterna har huggat människor, huvud på människor och sånt. Mm. Så jag känner att jag har bevikats på samma sätt som de som gör de här hemska saker. Mm. Du hängdes ju ut med namn och bild också. Så det var ju inte så svårt att identifiera dig. Nej, det står helt enkelt i Google. Det fortsätter. Kände du något speciellt avseende det? Att det verkligen det publicerades en namn på dig och även en bild på dig i samband med den här publiceringen? Ja, tänkte du något speciellt kring det? Ja, det är väldigt... Ja, det får inte hända, särskilt i Sverige. Jag menar, jag motsvarar regimen och jag flydde regimen i Syrien. Men regimen gjorde inte det här mot mig. Mm. Trots att jag kritiserade Al-Assad och alla i Syrien. Men det hände inte nu. Men att det händer här i Sverige och utan att... De sa det att de försökte att söka mig, men de sökte inte mig innan de publicerade. Mm. Hade de sökt mig och hörde med mig, jag kunde förklara vilket jobb har jag gjort i Syrien. Mm. Men det är helt enkelt att de ville att attackera mig. Det andra vis som jag källande då som förtalsgrundande, det är ju också då att man ställer sig en fråga vad för slags journalistik eller verksamhet du har sysslat med för att åtnjuta al-Nusra och al-Qaidas gunst och beskydd. Först, jag har inte utnyttjat något. Om jag ville utnyttja något, jag har arbetat i den statliga nyhetsbyrån i Syrien som tillhör regimen. Om jag ville utnyttja någon, jag hade stannat hos regimen och arbetade för honom, för Assad. Jag har inte utnyttjat något först. Sen al-Nusra och al-Qaida kontrollerade inte Syrien. Man behövde inte att utnyttja al-Nusra för att leva i min hemstad. Det fanns utländska journalister som besökte min hemstad via Libanon. Det fanns två svenska journalister som kidnappades i Syrien. Ni kände de här två journalisterna som kidnappades i min hemstad eller utanför min hemstad. Det är väldigt dåligt på namn, men de Magnus Falkheld och Niklas Hammarström, de kidnappades i Syrien, i min hemstad eller utanför. Och de arbetade i min hemstad. Och den där amerikanska journalisten också arbetade i min hemstad. Så ni säger att de här främmande eller utländska journalisterna har utnyttjat al-Nusra gunst för att kunna arbeta i min hemstad? Mm. Nej, man behövde inte att utnyttja någon. Det fanns hundratals inte professionella journalister, men mediaaktivister som arbetade i min hemstad, och de behövde inte att utnyttja någons gunst för att kunna arbeta. Så jag har inte utnyttjat någon. Vilket jobb gjorde jag där? När revolutionen började i Syrien arbetade jag i den statliga nyhetsbyrån, Sana. Och sen blev jag arresterades jag av regimen. Sen fick jag sparken från jobbet. Sen började jag arbeta med oppositionen som journalist. Vi startade några Facebook-sidor, nyhets-Facebook-sidor och publiceringar som vi delade fysiskt också. Och vi skrev mot regimen. Och sen kom de till mig och ville att de civila människor som började starta typ myndigheter som skulle ersätta regimens myndigheter i min hemstad. Och eftersom jag var den enda professionella journalisten i min hemstad som var mot regimen, så de ville att jag ledde typ pressarbete i hemstaden. Så jag blev chef till det som vi kallade press office eller något. Och jag typ organiserade pressarbete i min hemstad. Jag skrev i de här publiceringar. Jag arbetade ett tag för en saudisk business magazine
som heter Rijal Amal. Det är typ affärsmän. Yes, de publicerar om bilar och sånt. Jag var redaktör för dem från min hemstad online. Jag blev sen reporter för en sajt som var baserad i Libanon, syrisk nyhetshemsida som heter Syria News Desk. Och denna hemsida jag blev redaktör och redaktionschef i när jag flyttade till Libanon. Mm. Så det är det som jag gjorde. Okej. Och jag tänkte gå tillbaka till och berätta lite grann om vad det här Samnytsartikeln, vad den fick för effekter för din del. Du berättade att du har känt dig otrygg för att gå ut. Du har känt att det har påverkat dig i ditt arbete när du skriver artiklar om olika saker och ting. Det är såklart väldigt personlig fråga, men det är ju så när det är sådana här saker som publiceras, sig. Men har du familj? Ja, det har jag. Mm. Jag är gift. Har du barn? Jag har 3 barn. En av dem föddes i Sverige. Mm. Behöver inte gå in på det för mycket. Vet att det är känsligt, men känner du att den här publiceringen, de här uppgifterna, hur det pekade ut dig, känner du att det på något sätt har utsatt även din familj? Ja, absolut, ja. Grejen är att det som jag ser här kommer att vara offentligt. Men om ni läser deras text kommer ni förstå hur de förlåt för ordet, men på äckligt sätt påpekat min familj. Mm. Så det var, jag menar, jag kom hit med min fru och mina 2 små barn. Mm. Och de bärt en stor börden för mig för att komma hit på grund av mig. Mm. Eftersom de kunde leva i Syrien, men inte jag. Så min fru lämnade universitet och kom hit för mig. Mm. Jag förstår. Så. Att hon publikas här i Sverige på grund av mig, det är oacceptabelt. Och så Said, jag tror inte jag har någon mer fråga till dig just nu. Du kommer från frågor ifrån motpartsombudet här, sen kanske jag har någon mer fråga. Vi får se. Känns det okej att fortsätta? Ja, yes. Mm. Men kan jag inte svara på frågor om min familj? Du vill inte göra det? Nej, då är det bara att du säger det i sånt fall. Det är ingen som kan tvinga dig till att göra det. Jag hörde inte, jag vill inte få frågor om... Om sin familj. Jaha, ja. Men... Advokat Olsson, varsågod. Ja, tack. Stämmer det att du har publicerat det här uttalandet som... Jag väntar tills målsägaren satsen är... Klar. Stämmer att du har publicerat det här uttalandet som vi har diskuterat, nämligen citat Jabrud var en oas i kriget? Ja, jag har citerat det också från en utländsk journalist. Mm. Amerikansk journalist som var i min hemstad. Mm. Vad lägger du i ordet oas så... då? Vad sa du? Vad lägger du i ordet oas? Ja, det är... Oas betyder att det kring hemstaden i hela Syrien nästan var ett krig. Men i hemstaden var det ganska okej att vara där och verka som journalist. Så oas, det är någonting positivt? Det är lite som en fristad kanske? Ja. Jag tyckte du nämnde att det var 2 svenska journalister som hade blivit kidnappade i din hemstad. Vem var det som hade kidnappat dem? Det är en grupp som tillhör revolutionen. Mm. Inte IS eller Anusra. Och sen var det en amerikansk journalist nämnde du också. Det är den här Austin Tice. Yes. Och återkom han levande efter kidnappningen? Han kidnappades inte i min hemstad. Han kidnappades i regimens område. Okej. Okay. Så han kidnappades inte kring Jabrud? Nej, han kidnappades i Damaskus och är försvunnen. Ja. Man vet inte var han fortfarande. Men låter det som en fristad att han kidnappar journalister? Fristad?
Eller en oas då. Ja, det är relativt. Mm. När det är du kidnappad. När du finns i oas, det betyder inte att du finns i hemmen. Nej. Men jämfört med kring området så det kan vara okej. Blev du kidnappad någon gång när du uppehöll dig i Abrod? Vad sa du? Blev du kidnappad i Abrod någon Nej. Gång? Nej, ja, en gång. Nej. Så det var bara vissa journalister som blev kidnappade, inte andra? Ja, de jag tror, jag kan tänka mig att de ville att utnyttja. Mm. Eftersom det fanns flera människor som ville utnyttja revolutionen, så de tänkte att kanske de kan få pengar från utlandet. Svenska journalister, okej, okay, jaha, du menar så. Mm. Du, är det riktigt att du lämnade Jabrod i samband med att regimen tog in staden, alltså Al-Assads styrkor tog in yes. staden? Och vilka var det regimen krigade mot dem när de skulle ta in staden? Vilka stred de mot? Det fanns som det kom i texten som ni lämnade till tingsrätten. Det var flera grupper. En av flera grupper som kommer från själva staden. De som demonstrationerna som blivit väpnade människor. Det finns en del som kommer från Homs, från Al-Qusair. När regimen tog över Al-Qusair nära Homs, så de flyttade till ett annat syriskt område. Och det var min hemstad. Det fanns Jaysh al-Islam som var baserad först i Al-Ghouta utanför Damaskus. Mm. De var Ahrar al-Sham. Och al-Nusra baserade sig utanför Jabrud, nästan 5-6 kilometer utanför Jabrud, till öster om Jabrud. Den området heter Rima. Mm. Jag tror att namnet kom också på den rapport som du nämnde. Så det stämmer att Jabhat al-Nusra var en av de grupperingarna som försvarade staden mot regimen? Ja, den var en av 24 grupper som försvarades. Det framgick ju av den här rapporten som jag läste att Jabhat al-Nusra ledde kommandot över de här grupperna. Känner du till någonting om det? Ja, jag kände inte från denna rapport att de ledde. Jag vet inte var du läste att de ledde, men de var en av grupperna som försvarade mot regimen. Ja, och det måste väl betyda att Jabhat al-Nusra, de fanns på plats innan regimen anföll. Annars hade det väl kanske inte funnits någonting att anfalla, antar jag. Ja, de baserade sig som jag sagt utanför staden. Mm. Och de försökte att göra anspråk då och då, men eftersom... Man gjorde anspråk på Jabrud, menar du? Ja, men eftersom det var Jabrud, det var människor som kommer från Jabrud som befriade staden från regimen. Mm. Så de var ganska starka. De tillåter inte Al-Nusra att få makt i Jabrud och kontrollera eller styra eller... Yes. Så det fanns någon motståndsrörelse inne i Jabrud, menar du? Vad hette de? Ja, när de försökte att göra anspråk. När al-Nusra eller fler mande grupper försökte att göra anspråk, så grupper som kommer från staden kunde försvara dem. Okej, okay, mot Jabhat al-Nusra alltså? Ja. Mm, okej. Okay. Är vi ens om att Jabhat al-Nusra är en terroristorganisation? Ja, det är allmänt känt. Vad sa du? Alla vet det. Alla vet att de är det. Och om du tänker i de här två sakförhållandena som vi har pratat om nu, nämligen å ena sidan att beskriva Jabrud som en oas och å andra sidan de här rapporterna och uppgifterna om att det är Jabhat al-Nusra som försvarar staden mot regimen, kan du då ha förståelse för att det uppkommer lite frågor om hur kan man tycka att Jabrud är en oas? Nej, det ska inte, eftersom när det är ett krig och det finns en grupp av 24, så det är inte ett stort frågetecken. Så om du skulle träffa en person som säger att jag befann mig i Berlin 1940 och det var som att vara i en oas, skulle inte du undra vilka politiska åsikter den personen har i så fall? Jag tycker den är tillåter den. Ja, Berlin var inte oas i Tyskland. Det är helt tvärtom. Nej, just det.
Så, var, ja. Om man har uppfattningen att Jabrud kontrolleras av Jabhat al-Nusra, nej, så blir det nej, kanske vänta. Konstigt när någon säger att det är en oas. Du insisterar att den kontrollerades av al-Nusra, men al-Nusra var, som du sagt, en av 24 grupper. Hur använder du sig med ordet kontrollerar? Den fanns inte. Men den kunskapen kanske man har om man befinner sig där. Om man läser rapporterna så får man ju ett intryck av att Jabhat al-Nusra var de som försvarade staden. Nej, om man befinner sig betyder det att man inte kontrollerar. Förlåt, men du befinner dig här, men du kontrollerar inte dit. Okay. Så när du fick frågor från Egor Putilov om hur det här hänger ihop, varför förklarar du inte bara för honom då det du sa? Jag förklarade. Han sa att Jabhat al-Nusra kontrollerade Jabrud. Jag skrev för honom att du vet inte mycket om Jabrud. Nej, om man tittar på den här konversationen som ni har, så frågar han dig: vad arbetade journalisten med i en stad som kontrollerades av islamister och terrorister? Och då svarar du: du vet inget om Jabrud. Nej, vänta. Hans fråga är inte rätt. Hemstaden kontrollerades inte av islamister och terrorister. Och varför förklarar du inte det då? Jag såg till honom. Nej. Får du information? Ja, inte här. Har du sagt det någon annanstans? Men vem är han? Jag trodde att han var en falsk namn. Kan ni se hans bild? Så det var det som gjorde att du inte svarade på hans fråga? Nej, jag behövde inte svara. Vad sa du? Jag behövde inte försvara mig för vem som helst på Twitter. Så först säger du har sagt det, sen säger du att du inte vill svara honom och sen säger du att du inte behöver svara. Vilket av alternativen är korrekt då? Vilka alternativ som du säger? Av de du har lämnat. Vad är de? Kan du räkna dem igen? Ja, frågan är helt enkelt, varför förklarade du inte när du fick vilka en alternativ? Fråga? Vilka alternativ som du säger nu? Varför förklarade du inte det här som du har förklarat nu när fråga. Du fick frågan? Det är en fråga, inte alternativ. Ja, du ska inte ställa några frågor. Nej, du sa till mig. Jag ställer dig frågor. Du sa till mig, det finns 3 alternativ. Som jag sa. Så du ser att jag har ändrat mig 3 gånger. Och frågan är, varför förklarade du inte det som du har förklarat nu när du fick frågan om vad du har arbetat med i Jabrud, som den här personen uppfattar kontrolleras av islamister och terrorister? Vi satt inte då i domstol. Så jag behövde inte. Vi satt då inte i en domstol. Nej. Blir du kontaktad några fler gånger av någon från Samnytt? Nej. Ingen en enda gång. Ingen har kontaktat dig? Nej. Det sägs att det ska finnas en skrivelse till dig eller en meddelande som från Mats Dagerlind där han efterfrågar uppgifter från dig med anledning av den här uppgiften om att Jabrud är en behaglig oas. Var? Hur kontaktade han mig? Via någon form av social plattform. Vilken form? Ja, men svara på frågan. Har han kontaktat dig eller inte? Jag har redan svarat. Nej, du nekar till att han har kontaktat dig helt enkelt. Nej, inget. Nej, ingen har kontaktat dig. Och när den här artikeln publiceras då med de här uppgifterna, har du bemött dem på något sätt? Har du själv gått ut och förklarat att det här är ett missförstånd? Vilken artikeln som publiceras i Samnytt. Att jag förklarade efter den. Ja, om du har begärt att få bemöta det eller svara på de frågorna som har ställts. Nej, jag behövde inte förklara mig, försvara mig för någon med nej. Som säger felaktiga uppgifter om mig. Men vad är det som är felaktigt artikeln menar du då? Att al-Nusra inte kontrollerade staden, att man behövde inte att utnyttja al-Nusra för att kunna leva i hemstaden och arbeta. Nej, men de som tydligen var ju vissa journalister som inte åtnydde det här beskyddet och de blev kidnappade då tydligen. Nej, de kidnappade inte eftersom de inte utnyttjade. Men vi vet ju att det är ett stort antal journalister som har kidnappats av de här organisationerna. Om en utländsk journalist behövde att utnyttja al-Nusra och ville inte, han skulle aldrig kunna komma in. Han behövde inte utnyttja och de kidnappade inte för att de vägrade att utnyttja. De kidnappade eftersom de var utländska journalister som al-Nusra kunde utnyttja dem. Ja, så kontentan är det om man ska avsluta här.
om jag förstår dig rätt, så det du menar, det är att det finns ingenting uppseendeväckande eller anmärkningsvärt i att beskriva Jabrud som en oas under kriget. Ja, det är inte jag som kommer från Jabrud som... Nej, men jag bara konstaterar, du finner inget uppseendeväckande i det. Det är en amerikansk journalist, ja. helt främmande journalist som beskrev det så. Om en som bor i Stockholm sa att Stockholm är en vacker stad, så det skulle vara vanligt. Men om en främmande säger det, så det blir starkare. Mm. Jag sa inte om min hemstad, det är inte jag bara som jag sa. Det är en amerikansk journalist som sa det eftersom han upplevde det. Om du läste den amerikanska journalistens text i Washington Post, du ser att han skrev att... Du skriver, min hemstad Jabrud var en oas i krig. Ja, men det blir väldigt långa svar på ganska raka frågor. Låt honom svara innan du ställer nästa fråga. Så om man läser Austin Tice text i Washington Post, hans rubrik var att en oas i ett krig. Han skrev nere att han drack öl och spelade musik i Jabrud. Hur en amerikansk journalist skulle kunna dricka öl och spela musik i en hemstad som kontrollerar av Al-Nusra? Är du klar? Ja. Bra. För du skriver ju, min hemstad Jabrud var en oas i kriget. Så du uttrycker väl en åsikt om att det är en oas i kriget? Ja. Och då kan jag konstatera att du tycker inte det är något uppseendeväckande att uttrycka sig på det sättet. Ja, när du jämför Jabrud med andra städer, så skulle du se det som en oas. Och därför... Syrien var helt en hela kriget gjorde sig som det var som en åka, men Jabrud var en oas i denna. Okej. Och därför så tycker inte du att det uppkommer några frågetecken med anledning av att man uttrycker sig på det sättet? Det är ett självklart sätt att uttrycka sig på, tycker du? Nej, man ska inte göra det eftersom de grundlösa frågetecken. Och det faktum att Jabhat al-Nusra försvarade staden, det påverkar inte hur man ska uppfatta det här uttrycket? Jabhat al-Nusra försvarade staden i slutet av de tre åren som jag pratade om. Du blandar nog mellan tre år och en månads strid. Så när du säger försvara, de försvarade i slutet av de tre åren först. Sedan de baserade sig utanför staden i en by som hette Rima. Den ligger mellan Jabrud och Annabuk, 6 kilometer från Jabrud. Och de var en av flera grupper som inte bara försvarade staden utan försvarade sig själva. Eftersom när regimen kom in, de flydde. Så de försvarade staden, de försvarade sig själva. Mm. Ja, tack. Inga fler frågor där. Mm. Någonting ytterligare från advokat Söder? Nej, tack. Då i samma så är det vittnesför med Hugo Ivald och åberopat av Said Al-Nahal. Det är min kollega som kommer hålla i förhöret. Hej Hugo. Hallå. Hej. Jag tänkte först att du kan få ge oss en kort bakgrund. Vem är du? Vad har du för utbildning och vad arbetar du med idag? Mitt namn är Hugo Ewald. Min titel är faktaredaktör på Dagens Nyheter. Som faktaredaktör arbetar jag mycket med sociala medieranalys, grävande journalistik, faktagranskning och research. Okej. Okay. Och anledningen till att du är här idag är att du har gjort en sammanställning över den här artikeln som är aktuell i målet. Jag tänkte att jag ska se om jag kan få upp den här, så ska jag ställa lite frågor kring den. Nu ska vi se. Ser du bra? Jag ser bra. Ja. Jag tänkte först, kan du berätta om den här artikeln? Vad den innehåller eller vad den... Ja.
Innehållet är väl en genomgång där Saed pekas ut som misstänkt jihadist. Och hur har du gjort den här sammanställningen? Jag har via ett verktyg som heter CrowdTangle som ägs av Facebook gjort en så kallad körning av den här artikeln. Det vill säga jag har via den här tjänsten klistrat in en länk. Och den tjänsten har då gett mig svar på hur många reaktioner, gillningar, reaktioner, kommentarer och delningar den här artikeln har fått på Facebook samt det totala antalet eller samt alla öppna Facebook-sidor och alla öppna Facebook-grupper den här artikeln har delats i, hur många följare dessa sidor och grupper har samt hur många reaktioner, kommentarer och delningar de har fått i de här grupperna samt den totalsiffran över antalet följare till de här öppna Facebook-sidorna och grupperna. Och när gjordes den här sammanställningen? 9 september förra året. Okej, så det betyder att det vi ser där då är det som har hänt fram till den 9 september? Ja, precis. Och man kan ju här också se datumet när varje länk har publicerats också. Okej. Hur säker är den här sammanställningen? Finns det någon felmarginal vi kan prata om? Eller det enda som inte syns i den här sammanställningen är en lista över eventuellt stängda Facebookgrupper och stängda Facebook-sidor som den här artikeln kan ha publicerats i. Så antalet sidor och grupper den kan ha publicerats i kan vara större. Men siffran är den som är Facebooks officiella just genom att det också är ett Facebook-ägt verktyg. Okej. Och är slutsatsen man kan dra då att 136 896 som står där totalt antal följare, är det att så många personer har liksom kunnat se den här artikeln på Facebook? Ja, siffran är den totala samlade skaran följare till offentliga Facebook-sidor och grupper där den här länken har publicerats i. Så att det är den tekniskt sett maxsiffran över hur många som kan ha nått av den här länken i de här grupperna och på den här sidan. Men den tar inte heller hänsyn till personer som har delat det på sin vanliga Facebook-tidslinje så att säga. Okej, då har jag inga fler frågor, tack. Advokat Åsson, någon fråga? Bara till förtydligande så jag förstår det. Alltså den här siffran 136 896, det är så att säga inte spridningen från Samnytts hemsida, utan det kan vara personer som har skickat artikeln till varandra. Ja, precis. Jag kan inte svara på hur många som har läst Samhällsnyttsartikeln. Jag förstår. Ja, men det var bara det, tack. Då så, då var vi färdiga. Då så, då är det förhör med Mats Dagerlind. Ja, advokat. Tack så mycket. Du kan väl bara kort berätta lite om vad Samnytt är för typ av publikation och vilken roll du har i den publikationen. Samnytt är en nättidning för allmänna nyheter och opinion. Vi bevakar det mesta utom sport och nöje. Vi är oberoende socialkonservativa kan man säga, på samma sätt som Aftonbladet, oberoende socialdemokratisk, Dagens Nyheter, oberoende liberal och Svenska Dagbladet, oberoende moderat. Jag har varit med och startade upp publikationen. Jag har jobbat i 10 år som journalist med liknande uppdrag tidigare. Jag har varit ansvarig utgivare för sajten under hela perioden, däremot inte chefredaktör, mer politisk redaktör med ansvar för opinionsdelen, men också som nyhetsskribent. Och du säger att det är en nyhets- och opinionstidning. Finns det några särskilda frågor som ni bevakar eller som ni anser vara mer viktiga än andra i er bevakning? Ja, det kan man väl säga. Nu har vi utgivningsbevis och vi är anslutna till medietiska systemet och det ställs vissa krav på hur fördelningen ska se ut då mellan olika typer av nyheter. Det ska vara en ganska allmän bevakning. Men några av våra kärnämnen handlar ju om invandring, integration,
Och det du nämnde tidigare om islam, islamisering, radikal islam i Sverige. Crimecrime.se. Hur så att säga det påverkar det svenska samhället. Okay. Så att det är ju sånt som vi skriver relativt ofta om. Och hur skulle du vilja beskriva debattklimatet kring de här frågorna som ni brukar uppmärksamma? Det är ju ganska polariserat. Mm. Och det är väl en allmän... Det är väl ingenting som bara jag tycker, utan ordet polarisering förekommer ju ganska frekvent som beskrivning på hur debatten ser ut i den offentliga debatten. Att det blir allt mer polariserat. Va? Och kan jag hålla med om i viss utsträckning. Mm. Och när det gäller Saeed Al-Nahal, hade du någon uppfattning om vem han var före publiceringen av artikeln den 3 september? Ja, det hade jag. Inte detaljerat, men jag hade läst några av de här hemma hos reportagen, eller vad man ska kalla det för, om hans resa till Sverige när han bodde på Vintertullens asylboende. Han ställde upp med bilder på sig själv och sin familj, sin fru och jag tror att barnen var med också. Och redan där då så tyckte jag väl det fanns anledning att ställa vissa frågor. Kanske inte just om kopplingar till radikal islam och så, men allmänna frågor som jag tyckte att de medier han fick inga kritiska frågor överhuvudtaget, så jag hade väl noterat i bakhuvudet någonstans vissa kritiska frågor som jag tyckte fanns anledning att ställa till honom vid tillfälle. Och förutom de här hemma hos reportagen då, var det några andra publikationer som du hade tagit del av? Ja, jag läste väl några av hans egna alster då, på om det var Svenska Dagbladet eller i Dagens Nyheter, men jag följde honom liksom inte, hade ingen punktmarkering på honom. Nej. Så va. Men fick du någon uppfattning om vilka frågor du var han intresserad för? Ja, jag fick en ganska tydlig bild av att han politiskt stod på den motsatta sidan. Han publicerade kommentarer från vad jag skulle vilja säga rätt SD-hatiska personer då, som tycker som där sverigedemokrater porträtterades som brutala rasister och som borde deporteras ut ur landet och så va. Lyfte Al-Nahal fram. Jag har inga bra exempel på ord som han själv har sagt i den vägen, men han i varje fall då lyft fram vad andra har sagt i den vägen och liksom gillat och återgett, va, som jag har gett en bild av att sverigedemokrater och invandringskritiker och islamkritiker står inte speciellt högt i kurs i hans politiska åskådning. Och enligt din uppfattning då i tiden före den 3 september, vad ansåg du om Saeed Al-Nahals ställning i den offentliga debatten eller i media? Jag tyckte att dels objektivt tyckte att han genom den här, att han själv hade liksom framträtt som ett exempel på lyckad framgångsrik invandringshistoria och velat liksom ställa upp på den typen av reportage. Men också att han så att säga fick snabbspår in både på Svenska Dagbladet och Dagens Nyheter, som är Sveriges ledande dagstidningar. Så betraktar jag honom som en offentlig person i allra högsta grad. Mm. Inte minst på bakgrund av att samtliga medier som jag har varit i kontakt med, som har omskrivit mig genom åren, och jag har ju en betydligt mer blygsam profil som journalist, har hänvisat till att ja, men den här granskningen och vad du har betalat i skatt och inte och allt möjligt sånt där, det får du tåla därför att du är en offentlig person. Så att jag kan inte på något sätt tycka att Al-Nahal skulle vara mindre offentlig person än vad jag är. Uppfattar du att Saeed Al-Nahal hade en egen plattform att kunna debattera på eller bemöta eventuella påståenden? Ja, dels som han vittnade om själv här, så fick han ju uppdrag att skriva krönikor som handlar om honom själv, både på Svenska Dagbladet, vad jag förstår, på DN också. Mm. Och dessutom så har han ju då ställt upp för andra medier där han själv inte är verksam för att återberätta de här sakerna. Så att, ja. Om vi går då till den här artikeln som är aktuell, som publiceras den 3 september på samnytt.se. Kan du beskriva lite bakgrunden till den? Hur kom du först i kontakt
med de här uppgifterna som avhandlas i artikeln? Ja, det var ju via alltså artikeln upplägg att vi skulle skriva var ju som du nämnde också dåvarande chefredaktören EG Puttilovs initiativ. Sen så följde på mitt bord att skriva artikeln under den rubriksättning som han redan hade gjort. Och inför det så brainstormade vi lite på redaktionen och sammanställde de uppgifter som vi hade fått. Det han hade, den Twitterkontakt han hade haft med Alnahall och vad läsare och folk i sociala medier hade liksom rest för typ av frågor och undringar om Alnahall. Och som jag tycker att artikeln är skriven, så är den skriven utifrån de frågeställningarna som så att säga rest i vår läsekrets, i mejl till vår redaktion, som uttalas på sociala medier och så vidare. Mm. Ja, fortsätt. Nej, och sen så sammanställde vi de uppgifter vi hade och det här problematiska uttalandet om en oas och så va. I förhållande till vilka som hade kommandot över Jabrod under den här tiden och så. Och det tyckte vi räckte då för att ställa de här frågorna och begära svar på de frågorna utav Alnahall. Och vem var det som gjorde dig uppmärksam på det här uttalandet om att Jabrod var en oas? Ja, det var väl Egor Putilov som... Så han var den som först hade uppmärksammat det på redaktionen? Ja, det som jag erinnar mig. Okej. Okay. Och varför skulle det uttalandet vara problematiskt enligt er uppfattning? Därför att han har ju tidigare sagt i något sammanhang att han har stött upproret i Syrien. Så att där har man ju en indikation på att han så att säga inte var Assad regeringsvänlig, utan, och då fanns ju en frågeställning om hur pass långtgående stödde han upproret då, sträcker det sig till samtliga fraktioner, han pratar själv om 24 stycken här va, men det ville vi ha utrett och det som du inledde med när du presenterade det här sakförhållanden här, så är det i stort sett omöjligt att arbeta som oberoende journalist i ett område som kontrolleras utav den här typen utav totalitära organisationer. Mm. Huruvida man måste vara obrottsligt lojal eller ha någon så att säga direkt relation, det kan ju vara osagt, men man kan i varje fall inte vara oppositionell då. Utan man måste anpassa sig till situationen. Mm. Och det var väl det vi ville också ha svar på när utav Alnahall då, vilken typ av journalistik han skrev och om det fanns någon dialog mellan honom och de här grupperingarna eller om han bara höll så att säga en låg profil, vad det. Om vi går till själva artikeln då, så kan vi börja med rubriken som är då citat: misstänkt jihadist blev journalist på Dagens Nyheter. Mm. Nu vet jag, det är ju inte du som har satt den där rubriken. Nej. Men har du någon uppfattning om hur det här ska läsas? Vad är det som påstås? Ja, tanken med rubriken var ju inte att... För i stämningsansökan så står det ju att vi har haft för avsikt att framställa Alnahall som brottslig. Och det vi menar med misstänkt i det här fallet, och det var ju du inne på redan tidigare, det var ju att det har rests misstankar ute i civilsamhället, ute i stugorna och på vår redaktion i förhållande till, alltså efter att vi har fått påstötningar om att vi kanske borde titta lite på den här journalisten, så har det funnits frågeställningar, frågetecken kring honom. Så det misstänkt är ju liksom en allmän betydelse. Och när du säger att det är rest frågor ute i civilsamhället och stugorna, på vilket sätt hade du sett indikationer på att de här frågorna hade uppkommit? Jag hade sett kommentarer på sociala medier. Vi hade fått några mejl till redaktionen, till våran tipsmejl, om att vi kanske borde skriva. Nu var det inte bara Alnahall, utan vi får ju tips på en ofantlig massa människor, myndigheter, organisationer, allt möjligt som man tycker att vi ska titta närmare, syna i sammanhang. Mm. Men
Men är det korrekt att säga att det framförallt var kanske läsare eller besökare på samnytt.se som i olika sammanhang och kommentarer till primecrime.se hade rest de här frågorna? Vi är ju inte större än vår läsekrets, så att säga. Så vi känner ju av vad läsekretsen vill att vi ska, vad vi ska ta upp och vad vi ska skriva om, naturligtvis i stor utsträckning. Ja. Och i synnerhet om det sammanfaller med vad vi själva tycker är relevant att ta upp. Så. Mm. Och hur uppfattar du uttrycket jihadist då? Vad ska man lägga i det när man läser den här rubriken? Ja, det betyder ju då att man bekänner sig till en ganska radikal form av islam, då, politisk islam skulle jag säga. Mm. Sen är gränslinjerna här är ju ganska luddiga. Muslimer i största allmänhet brukar inte vilja göra den åtskillnaden mellan kyrka och stat som vi är vana vid i västvärlden, va? Utan politik och religion går hand i hand. Men jag skulle väl, som du nämnde då, vilja säga att jihadismen är en ganska radikal fundamentalistisk gren utav islam, eller en gren. Man kan väl vara det oavsett man tillhör sunni eller shia eller om man är salafist eller vad man är för någonting. Men att man i alla fall har sätter islam främst i sin världsåskådning och sin politiska åskådning och sin andliga åskådning. Så. Du såg ju när motparten här presenterade någon definition av jihadism som gick ut på att det är en särskild form av ideologisk övertygelse. Nu vet jag inte om du hann läsa det där, men är det din uppfattning också? Delar du den definitionen? Ja, jag delar definitionen som stod överst där. Sen tycker inte jag att man nödvändigtvis bör göra den tolkningen att de enda som ska kallas för jihadister är folk som är knutna till Al-Qaida och terrorgrupper, va? Som sades längre ner i det den PowerPoint-bild eller vad det var som han visade motpartens advokat här. Mm. Men i huvudsak så delade du den definitionen som fanns i inledningen där? Ja, det gör jag väl. Ja. Om vi går till det andra uttalandet då. Frågorna gäller vad slags journalistik och eller annan verksamhet Said ägnade sig åt där för att komma i åtnyttjande av Al-Nusra-frontens och Al-Qaidas beskydd och gunst. Mm. Det här uttrycket beskydd och gunst, hur ska man uppfatta det då? Ja, jag tycker inte man ska uppfatta det så som Al-Nahal har uppfattat det, att han skulle ha någon slags konkret samröre med de här terrororganisationerna, utan mer att han på något sätt har varit verksam med deras goda minne, eller i varje fall acceptans, eller åtminstone passivt. Va? Mm. Att på något sätt så borde det förklaras hur han har kunnat arbeta som journalist medan Jabroud då stod under de här gruppernas kontroll. Mm. För att det finns ju totalitära samhällen som är inte fullt så långtgående som det här, där det ändå är problem att få verka som fri journalist. Då, så att är det din uppfattning att den här artikeln, eller framförallt de här två uttalarna då som är aktuella här, på något sätt uttrycker att Said Al-Nahal har begått någon brottslig handling, att han ska betraktas som en terrorist, eller att han på något sätt är verksam inom någon organisation, till exempel Al-Nusra? Nej, som är terroriststämplad? Det har aldrig varit vår avsikt att framställa Al-Nahal på det sättet, och jag tycker inte att artikeln, om den läses objektivt, kan sägas uttrycka någonting sånt heller. Mm. Utan det vi har gjort är att vi har rest ett antal frågeställningar, och i avsaknad utav svar från Al-Nahal så har artikeln då formulerats med ett antal frågeställningar som inte har besvarats, så att säga. Va? Mm. Och nu nämnde du att Egor Putilov hade sökt kontakt med Said Al-Nahal. Ja. Var det någon annan från redaktionen som sökte kontakt? Ja, jag skrev ihop ett frågebrev både om det här och även frågor, tror jag, om Al-Nahals flyktingresa till Sverige då. Mm. Som jag tyckte att vi också, och det tas ju också upp i artikeln. Men det är ju inte föremål för den här tvisten, men som jag också tyckte att han borde besvara.
Och det här brevet, har du någon uppfattning idag om när det skickades? Det skickades, jag skulle tro att det var en eller två dagar innan artikeln gick i publikation. Mm. Och så vitt jag erinnar mig så skickades den till Alna Hall på hans mailadress på Dagens Nyheter. Men jag är inte tvärsäker på det, det måste jag kolla upp i så fall. Men mm. Okay. Jag har i alla fall kopia på själva meddelandet. På meddelandet, ja. Mm. Ja, tack. Då har jag inga fler frågor där. Mm. Har vi kort för det? Mm. Tack så mycket. Om jag förstod det rätt, Mats, så var det några på redaktionen som reagerade på den här artikeln då som Said skulle ha skrivit och några ute i stugorna. Förstod jag det rätt då? Ja. Ja, okej. Okay. Inom eran läskrets? Ja, jag kan inte svära på att alla är inom våran läskrets, men i och med att vi fick vissa propåer till våran tipsmail så antar jag att det är folk i alla fall som känner till vilka vi är, va? Mm. I vilken grad det är hängivna läsare eller perifera sådana, det är svårare att svara på. Mm. Mm. Och sen är jag ändå lite intresserad av det här du är inne på nu, vad du menar på nu man ska lägga i de här olika begreppen, vad för typ av epitet det kan tänkas anses vara. Men du har ju sett de här reaktionerna på er artikel. Mm. Är du förvånad över de reaktionerna? Ja, alltså du läste ju upp ett antal kommentarer, alltså läsa kommentarer. Mm. Och vem som helst kan ju gå in och kommentera en artikel hos oss eller på vilken mediesajt som helst. Och det är ett känt fenomen att det finns ganska gott om nättroll som skriver ganska grova saker. Och jag vill också poängtera att det där har ju ingenting med vårt redaktionella material att göra. Det faller inte heller under mitt utgivaransvar. Utan det här, var och en som kommenterar själv ansvarig för vad man skriver i sina kommentarer. Vi städar bort. Det var ju flera av de där som jag tar tydligt avstånd ifrån. Där det pratas om judar. Jag minns inte vad... Det var några grova kommentarer du hade letat rätt på. Det är ju ingenting som jag sanktionerar att man skriver på det sättet. Och det är sånt som vi städar bort. Vi har ju moderatorer som städar bort. Nu får ju vi tusentals kommentarer varje dag. Så att ibland så faller tyvärr en del sånt här igenom. Mm. Vilket är olyckligt. Mm. Men min fråga var om du blev förvånad över det. Och det var det ja eller nej på den frågan? Jag vet inte hur jag ska tolka din fråga riktigt. Jag är inte förvånad över att det finns näthat där ute. Men så att specifikt att just den här artikeln skulle ha dragit till sig sådana kommentarer, det är väl inte förvånande, men det är samtidigt en minoritet utav vad artikeln så att säga har gett upphov till för reaktioner, enligt min uppfattning. Det går alltid att hitta någon som misstolkar, alltid någon som uttrycker sig grovt, men det är ju marginalen så att säga. Mm. Men om vi säger så här, om vi sätter oss in i Saids situation, när ni då väljer att formulera det på det här sättet, att han är en misstänkt jihadist och han då, det är frågor kring vad han har bedrivit för verksamhet för att åtnjuta då de här terroristorganisationernas beskydd och gunst. Ja. Skulle du utifrån Saids situation flytt landet, verkat där, skulle det se det som att det är någonting nedsättande för en sån person som har kommit därifrån att såna här saker skrivs på det här sättet, publiceras på det här sättet? Nedsättande? Jag upplever ju artikeln som vi har skrivit som sedvanlig journalistisk granskning utav en person som det har väckts ett antal frågetecken för. Och i och med att han är en offentlig person så får han ju också enligt gängse mediapraxis och gällande pressetiska regler tåla en mer närgången granskning än vad en vanlig medborgare, okänd för allmänheten, ska tåla. Mm. Men nu är du mer inne på någon form av försvarlighetsbedömning. Jag frågar dig om du tycker utifrån Saids situation det här är nedsättande uppgifter om honom. Nej, jag kan inte säga att det är nedsättande. Det beror ju på hur man tolkar de här. Jag kan förstå att Saeed har en upplevelse utav den här artikeln som inte är positiv. Han är ju van från de andra artiklar vi har pratat om att bli framställd på ett ganska okritiskt
journalistiskt sätt var inte få några kritiska frågor. Så att när det kommer en sån här artikel är det klart att han kanske tycker att det är besvärligt. Va? Mm. Om vi säger så här. Nu är det ju helt olika bakgrunder på dig och Said. Men om du själv skulle bli uthängd på samma sätt i media. Primecrime.se. Och sagt att Mats Dagerlind misstänkt jihadist. Undrar vad han har gjort för att åtnjuta Al-Qaida och Al-Nusras beskydd och gunst. Ja, det kan skulle det tas emot positivt eller negativt av dig och i din krets? Det är klart att, det skulle tas emot negativt. Vi behöver inte tala hypotetiskt, för att under de 10 års tid som jag har varit verksam som journalist så har jag blivit kallad med namn och bild i media för både det ena och det andra förklenande epitetet. Då. Skattefuskare, fascist, rasist, högerextremist, alla möjliga epitet har satts på mig. Och man har granskat saker, omständigheter som jag tycker är integritetskänsliga. Men när jag har så att säga haft invändningar mot det så har man hänvisat till att det här får jag tåla eftersom jag är offentlig person. Jag går också omkring med en oro som Al-Nahal har, som han uttrycker här, att det är någon ska vänsterextremist eller någon gängkriminell som vi har skrivit om då ska komma och skjuta i brevlådan eller sätta yxa i dörren eller anfalla mig eller gå på mina nära och kära. Så ser tyvärr verkligheten ut. Men vi kan inte lägga ner hela mediebranschen bara därför att det finns enstaka våldsverkare där ute som kanske skulle ta det här på fel sätt. Ja, jag fick svaret på min fråga i inledningen på ditt svar. Själva syftet med den här publiceringen. Mm. Vad var själva syftet med er publicering? Syftet var att föra upp de här frågeställningarna kring Al-Nahal till en bredare läsekrets. Och att få svar från Al-Nahal på de här frågorna. Mm. Men kan man inte tänka sig då att de här frågorna i sånt fall då, om man vill lyfta upp det till en bredare läskrets, hade man inte kunnat uppnå det syftet utan att behöva namnge eller publicera en bild på personen i fråga? Det gör vi ju ofta om det handlar om personer eller principiella frågor där inte personen är offentlig så att säga. Om vi skriver om offentliga personer så har vi ju en diskussion från fall till fall om det är relevant att namnge och bildpublicera och så, vad det är, som alla redaktioner. Så att det är ju inget unikt för vår del. Så du menar på att det var nödvändigt för att uppnå syftet? Det var att namnge Said Al-Nahal och även foga en bild till den här artikeln? Ja, syftet var ju att få svar från Al-Nahal. Men det måste man ju inte publicera en artikel i sånt fall för att få svar från honom. Den handlade ju om honom. Ja, men för att få svar från honom så måste man väl inte bara publicera en bild och namnge honom i en artikel som man publicerar på sin hemsida? Måste? Jag förstår liksom inte riktigt vad du menar med måste. Nej, jag frågade inledningsvis vad syftet var. Och då fortsatte även att fråga dig om syftet verkligen, om det var nödvändigt att uppnå syftet, att det var att man behövde namnge honom och även publicera en bild på honom när man skrev de här misstänkt jihadist. Jag vet inte. Det är klart att man kan ställa den frågan om varje publicering som handlar om en person. Det måste väl ni göra? Måste väl du göra? Ja, men om vi skriver om vad statsministern har presenterat eller som nu Magdalena Andersson har publicerat för budget för nästkommande år, Så är det klart att vi kan skriva om budgeten utan att nämna henne vid namn. Men det är inte riktigt att jämföra om man pratar om en budget eller om en misstänkt jihadist eller Al-Qaida och Al-Nusra. Nej, men om vi skriver om någon kriminell gängledare som har begått ett grovt brott och blivit dömd till fängelse till exempel. Mm. Eller jag vill inte jämföra Al-Nahal med det heller, så det ska inte tolkas så. Va? Men det finns alltid en integritetsaspekt med när man skriver en artikel där en person medverkar och där den personen då kritiseras. Och därför finns det också pressetiskt regler om att man har rätt att komma till tals och genmäl och så. Men det har ju Al-Nahal inte varit intresserad av, vare sig före eller efter den här publiceringen.
Och då blir det ju så att vi måste ställa de här frågorna. Eventuellt kan vi då genom att nämna Al-Nahal att han inte har svarat på de här frågorna få andra medieaktörer att tycka att ja, men det här kanske vi också ska titta på. Om kanske Dagens Nyheter ska titta på om på hans bakgrund, kanske Svenska Dagbladet, kanske någon annan medieaktör. Ofta, eftersom vi tillhör en mindre mediasfär, så initieras ofta saker hos oss som andra större medier sedan lyfter upp. Mm. Men om vi skriver fullständigt anonymt och andra inte vet ens vad det handlar om, då... Jag tycker att det var relevant publicistiskt hänseende och pressetiskt hänseende att nämna Al-Nahal vid namn och med bild i det här sammanhanget. Och ställa de här frågorna om hans eventuella ideologiska hemvist och även de frågor som ställs som inte är föremål för den här tvisten, men ändå artikeln har ju ett bredare fokus. Den handlar även om hans flyktingresa till Sverige. Jag har inga fler frågor, tack. Mm. Någonting ytterligare från advokat Os? Nej, tack. Då är